Ingvar Kamprad, som vi har nåtts av beskedet idag har avlidit, 91 år gammal, Ikeas grundare. En av dem som har träffat honom flera gånger för intervju är Jesper Börjesson. Alltså i all evighet, alltså var en del kanske lite rädda för att Ikea ska lämna Älmhult när du inte finns längre till exempel. Det kan man säga att det är jag också. Om utvecklingen av någon anledning tvingar oss att lämna delar av den verksamhet vi har i Älmhult idag någon annanstans, och sedan är det lätt att det fortsätter så att Älmhult inte får den betydelse som jag hoppas och drömmer om att den ska få ha också i framtiden. Mm. Så det är väldigt viktigt för dig att Älmhult kommer fortsätta vara en central del i Ikeas hjärta? Jag bygger ju hela vår verksamhet på det. Tackar, och vi ses. Det var en del av flera och längre intervjuer som du har gjort med Ingvar Kamprad. Mm. Välkommen hit. Tack. Ja, vad bra att du kunde komma in. Du är ju ändå en av dem som har fått längre samtal med Ingvar Kamprad. Vad tänkte du när du nåddes av beskedet att han har gått bort? Ja, jag satt hemma och käkade lunch och så sa min fru till mig att Ingvar hade gått bort. Mm. Och på ett sätt, han är 91 år gammal, så är det kanske inte jättekonstigt ur den synvinkeln. Men det är klart att när sånt här inträffar, jag har ju tänkt tanken massor med gånger. Mm. Bland annat det vi hörde här när jag träffade honom i samband med när han fyllde 90, hur han... Tänk, han har ju pratat mycket om när han inte finns längre. Han har ju planerat för det här i många, många år. Och vad jag förstår, skrivit in hur så här ska Ikea skötas även efter min död. Så att han har ju haft döden på något sätt ganska nära sig länge på ett intressant sätt, om man säger så. Mm. Men det är klart att det känns lite konstigt. Jag är ju uppväxt i Älmhult också. Det var ju där jag fick mitt första riktiga sommarjobb på Ikea. Mm. Körde truck, flyttade pallar med skruvar och allt vad det kunde vara. Mm. Till att sen då som ung journalist få träffa honom. Och det har jag gjort under flera gånger fram tills då när han fyllde 90. Mm. Så det är ju på något sätt har han ju varit med mig under många år. Liksom. Alltid. Ja. Mm. Jag pratade med också en journalist ifrån trakten, från Smålandsposten då, som försökte beskriva, sätta ord på vad han betydde för trakten. Mm. Vad skulle du säga om det? Ja, det går ju inte att, det går knappt ens förklara. Vi gjorde ett försök i den här intervjun som ni såg nu, så hämtade en dokumentär som vi gjorde i samband med 90-årsdagen, när vi också försökte spegla den lilla orten Älmhult då, som är 15-16 000, där 5 000 kanske har direkt anknytning till Älmhult. Mm. Och sen har du alla underleverantörer och sen kommer det in folk från Malmö, Göteborg, Skåne, från utomlands. Så att det går ju inte... Stambanan, alltså tågen stannar ju bland annat för att Ikea finns där i lilla Älmhult. Mm. Alltså det säger ju en del om hans på något sätt makt. Så det går nog inte riktigt att förklara på något sätt hur... När jag växte upp och var ungdom då tyckte vi det var ganska coolt. Vi åkte mycket och lyssnade på musik och så här runt om i landet. Och då kom ju folk från New York, från Japan, från Afrika, från Australien och jobbade i Älmhult. För kärnverksamheten ligger ju där. Och det var ju jättehäftiga möten man fick med folk som var vana att gå på Manhattan och gå på någon rockklubb. Och nu var de i Älmhult helt plötsligt. Det är ganska häftigt faktiskt. Ur den kulturella aspekten. Ja. Sen så... Vad Älmhult betyder för Ikea ekonomiskt, det går inte ens att föreställa sig. Liksom. Men alltså, det man blir lite nyfiken på, det här är alltså en man som... Ja, det sägs att han sålde för första gången när han var 5 år gammal och att han ändå grundade Ikea 17 år gammal. Mm. Jag tänker liksom, han var ju bara en pojkspoling, han var ju bara en tonåring. Ja. Och så liksom, och blir så enormt framgångsrik. Du som har mött honom, vad är det i honom som har gjort det här möjligt? Jag tror det är enkelheten. Jag tror det är ett otroligt... Alltså han är ju street smart. Det har han ju varit innan man ens uppfann ordet. Mm. Kommer det potentater, det kan ha varit från politiker till stora företagsledare, så har han frågat om de vill ha en snus, om de vill ha något att dricka, en kopp kaffe eller vad det kan vara. Mm. Ofta har mötena ägt rum ute på landsbygden där han har haft hus och stugor utanför Älmhult. Dit har han tagit dem och skärmat byxorna av dem. Liksom. Mm. Det är ju en otroligt street smart människa. Kanske en av de mest streetsmarta människor jag har träffat faktiskt. Nej, men sen är det så häftigt att se hur han hela tiden har blandat sig in i, även efter att han officiellt klev av. Mm. Så vad jag förstår så har han fortsatt att jobba ändå, haft åsikter och tankar och petat och pillat. Och det har ju naturligtvis också
jag ska inte säga retat, men det har ju också, alltså, det finns säkert en och annan hög chef på IKEA som har känt sig att jaha, här har vi Ingvar bakom oss hela tiden. Då. Ja. Samtidigt så tror jag också att de har känt att det har varit en enorm trygghet. Mm. För det är nu det börjar. Hur ska IKEA finnas utan Ingvar? IKEA har ju jätteutmaningar idag med e-handel och annat och sånt där som man måste grunna på. Det kanske inte har varit Ingvar Kampads huvudfrågor på något sätt, utan det är ju sådana utmaningar man har framför sig också. Men det är det man undrar, hur han har kunnat vara så med i sin tid. Alltså att han har haft den känslan ändå. Det måste han ha haft med tanke på att företaget fortsätter att blomstra och är enormt framgångsrikt och sprider sig över hela världen. För annars skulle man kunna tänka sig att någon som är så pass gammal ändå som han var, skulle tappa lite av den samtidskänslan. Mm. Men jag tror också det att IKEA drar ju till sig, som jag sa innan, då, folk från hela världen. Det är ett av de, som Sven-Erik Bucht sa, ett av de starkaste varumärkena i världen, i Sverige. Och folk vill jobba där. Man drar till sig kända designers. Man drar till sig folk som kan det här. Mm. Och man vill förknippas med IKEA på något sätt. Sen så, herregud, det har inte alltid varit en dans på rosor. Och det har inte alltid varit, det har ju funnits, han har ju kritiserats, Ingvar, för sin, han är ju en hård businessman också. Mm. Men han har ju det här, tror jag, att han kan skärma brallorna av folk. Liksom. Mm. Och det är inte många som kan det på den nivån. Det är en bra kombination. Ja, om man ska ha ett sånt stort företagsimperium. Så liksom. Ja. Vi ska fortsätta prata om Ingvar Kamprad. Vi ska också titta lite grann på hur reaktionerna har varit internationellt och nationellt.